Hej då! Så kommer vi med en ny video. Nu blir det någonting annat spel. Inte GTA, inte World of Tanks, inte Crossout, inte Red Dead Online. Det blir World of Warships, Legends. Vi får testa det här. Vad är det här? Transformers! Runkan. Klockan. Jag antar det här funkar som liknande World of Tanks. Liknande World of Tanks. Zooma. Vad? Ska jag plocka något? Jag har inga pengar alls. Kuken stoppar. Stopp. Jag har inga pengar. Kostar bort. Det är vårt. Unlock. Transformers! Stopp. Kan du köpa någonting? Har jag mynt eller någonting? Två båtar. Är det stopp. Testa här. Nej.
Vad? Sväng runt. Hallå, sväng runt fan. Stopp. Bakåt fan. Yeah.
Kan du kjøre? Insurance. Flowers. Stop the Tesla här. Jag har bara två båtar. Perfect. Stop. Florida. Stop. Pivot. Sure. Por favor. Subo a la sangre. Tum. Fire. Alto. Que Thank you.
Stoppa av. Trzeba nie mód. Water. Come on, stop. Islands.
Sí. Oh. Stop. Paganimos. Ahí lo va a dar. Thank you.
Skjut dem! Vine lo. No, no, no. I mám de vinde, vinde, ľuky. I vinde, vande. Sopem. Fire buttons to... unlock. Vad ska jag göra? Jag har ingen aning om vad jag gör.
Ska du då? Här. Stånkigt. Inget här ens. Inget här. Är det kopp så här? Hoppas jag. Här kommer den. Här kommer den. Här kommer den. Här kommer den. Skjut huvudet bara. Full back. Back i maskin. Back i maskin. Fort för fan. Back i maskin. Full framåt. Hej, framåt. Så här knop. Följ på framåt. Sing runt. Skjut hevigt ifrån. Missar du bara? Stå långt sen. Skjut dem! Så vad jag har. Move it. Missa det. Stoppa på här. Grön. You can stop there.
hoppa. Här också. Skjut. Gå fram då. Hej. Fram. Igen. Träffar, träffar. Träff på dig. Jävlar. Fa. Yeah. Träff då. Där. Boom. Noppen. Boom. Trzeba hips. Trzeba port. Visa. Tá mais. Até essa tarde. World of Warships, Legends. Lätt att spela mot datorn. Det är spelet. Kommer väl mer sen. Men det här spelet. Ska spela World of Tanks också. Ses i nästa video. Visa!